Det är onsdag den 16 oktober och vi ska smälta både vinstvarningar, sparpaket och rapporter. Varmt välkommen till Börslunch! Härliga tider. Bredvid mig sitter EFNs rapportviskare Elin Wiker och bredvid henne i sin tur Kinevik-viskaren Stefan Vård, till vardags analyschef på Pareto. Rapportsäsongen överlag, tror du den blir bra eller tror du den blir hemsk? Blandad. Vissa saker kommer vara väldigt bra, men överlag kör jag lite åt det svagare hållet. Fler vinstvarningar nu än förra kvartalet. Eh, jag... oh, på vinstvarningar, vi har ju UPM. Tack. Precis, det är finska bolaget UPM som vinstvarnar och vi kan väl konstatera att finnarna är otroligt bra på att Själva fenomenet att vinstvarna, otroligt tydligt. De är, bra, de är bra på att vinstvarna. Vi har en bild för att illustrera att eh, de är inte bara är bra på att eh, driva verksamheter det är dåligt att behöva vinstvarna. <laughs> otroligt tydligt, allt i rubriken. som sagt. warning, <laughs> står det tydligt, utmärkt i rubriken. I, i UPM-QMNES fall så handlar det förstås eh, bland annat om priser och efterfrågan. Vi ska inte gå in på och snacka så mycket skog idag, men det är väl trevligt att man kommunicerar tydligt? Stefan, ska... Raka rör. Raka rör i Finland. Eh, efterfrågan har varit svagare än väntat vilket eh, resulterar i lägre leveransvolymer, eh, skriver bolaget. bland annat Vi fick ju faktiskt en ett par minstvarningar igår också. Den stora snackisen är Stillfront, kom sent igår. Man ser en lägre ebitdac som ska ligga på 285 miljoner kronor. Ett anmärkningsvärt resultatmått, kan man tycka. Elin, vad betyder det? Ja, jag tänker inte försöka läsa det helt och hållet. Men som jag förstår det så är det ebitda och sen så tar man hänsyn till att man kapitaliserar då kostnader för utvecklingar som man lägger på balansräkningen. Så kanske ett mer rättvisande mått för ett spelbolag som då eh, tar väldigt mycket eh, utvecklingskostnader på balansräkningen. Ja, jag, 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 jag tycker nog lite bullshit earnings, speciellt som adjusted. Ebitda, C. <laughs> Absolut, men jag tänker att då hamnar det i alla fall lägre, längre ner på kanske mer rättvisande mått. Sen så skulle man ju kunna radera ut lite saker och bara ta de sakerna högst upp istället också. Mm. Men, ja. och vi, har ju även, vi vet ju att eh, det står även för corona tidigare. Så har Det där sett vart corona, men det är inte längre. Vad är din syn på ebitda? Ja, jag gillar ebitda-måttet. Ja, mm. kanske är bra att Grundaren och vdn lämnar bolaget, Jörgen Larsson. En ny vd blir Alexis Bonde. Tråkigt för Jörgen är att kursen verkar ha gillat det här. Och repat, repat sig lite. Flera vinstvarningar igår. Holländska chipjätten ASML kom med tidig rapport. Jag vet återigen inte om det är vinstvarning när man rapporterade tidigare men jag tycker väl att det är så. Atlas drogs med neråt eh, igår och handlas lite försiktigt ner idag. Sist jag kollade. Någon chipsreflektion från dig, Stefan? Ja, uh, Ökad osäkerhet, ska jag säga. Det var årboken som är det svaga i rapporten. Ja... Tråkigt. SBB bland dagens förlorare. Det tror jag beror på så är det fast Fastigheters stundande notering på fredag. Sven-Olof Johansson utlovar att han ska köpa aktier men han är ju ingift, tänkte jag säga, eller närstående SBB som storägare och nära vän till Ilja Batlian. Samtidigt en aktien Att lyssna på bolagets vd Le Leif Synnäs, har också lovat att köpa aktier och gått ut med ett slags manifest på hemsidan där han förklarar varför. Intressant och ovanligt grepp. Kanske är det oro i Svea som drar ner det. Så kan man väl säga att platser också handlas ner det, 5 ner. Däremot var Omsättningen är väldigt liten, va? Ja, precis. Det här är ett fastighetsbolag med väldigt låg free float. Ganska stora, stor ägare. Så att säga. Och Sista nyhetspuckeln får vara LVMH som dras ner av svag efterfrågan i Kina. förstås. Ytterligare ett tecken i tiden. Lyxkonglomeratet handlas ner 7 sist jag kollade på Parisbörsen. Kinnevik är väl dagens stora pucken? då? Exakt. Där kommer rapporten in. Något svagare ändå. Eller hur är din syn på Kinevik Stefan? Vad säger du här? Ja, eh, nedskrivningen av Village är den stora svagheten i rapporten. Eh, skulle jag I övrigt ganska odramatiskt. Aktien tar rätt mycket stryk. Ändå. Mm. Den var ner 7 såg jag tidigare. Ja, ännu mer eh, tror jag, ja. ett tag. Så blodigt. Eh, mm. Tuff reaktion på, på en ganska begränsad nedskrivning ändå i min ögon. Men det där signalerar väl en del av problematiken kring Kinnevik just nu. De har en massa tillgångar i navet, men kunskapen och sådär, om de tillgångarna är lite för låg. Så man vågar inte riktigt lita på, på att det är värden där. Och då ja. blir det den här diskanten som vi ser. Ja alltså, Precis, mm. för det är väldigt mycket onoterat som sagt som är kvar. Allt, allt annat är ju sålt och kvalitet. Hur länge sitter Gyrik Ganev kvar? Hur tycker vi om den här tillväxtresan som han gör? För menar, han pratar ju tillväxtresa på Eh, senaste sju åren och att man lyckas med bolagens transformation. Men det syns ju inte i siffrorna, så att navet är ju som sagt lidande och aktieägare får ju ta smällen. Mm. Eh. Nej men alltså, det här är ju någonting som ägarna och styrelsen ville för 6-7 år sedan. Man ville få fram de onoterade innehaven. Det var därför som vi har sett de här stora utdelningarna. och De i sin tur är fantastiska och har skapat väldigt mycket aktieägarvärde i form av utdelningar. Då. Ser du exit någonstans? I någon av, Att man skulle vilja ja. sälja av på börsen? Eller? Ja, nej men absolut. Och det är ju lite nyckeln nu. Nu sitter man med bara onoterat och vi är en väldigt tuff marknad för alla liknande investerare. Alltså inte traditionella investmentbolag utan för vad ska man säga? Riskkapitalinvesterare. Så är det ju tufft. Det är liksom inte Kinnevik specifikt. Men det här kommer ju vända det också. Vi kommer få en bättre marknad med mer noteringar. Då tror jag att Kinnevik har en riktigt stark pipeline med bolag som kommer komma till börsen och förhoppningsvis se betydligt starkare värderingar än vad som inprisas på nuvarande kurs. Jag vill höra, snart höra Elins take på rapporten också. men De här fem viktigaste innehaven som ni lyfter fram, kan du säga någonting, något av dem du tittar särskilt någonting på? Um, något som man måste kolla särskilt på är Spring Health Men även eh, Pleo och eh, Travel Park skulle jag titta mycket på. Det tror jag är de tre främsta, där, det är ganska stor del av navet som ligger där. och De utvecklas väldigt bra, växer starkt, både toppline och expansion av marginaler där. Så att det, är, det är bra bolag som ska bli spännande att få mer data på. Och En försäljning av något av dem eller en börsnotering skulle kunna bevisa värden och minska rabatten. Absolut. och Då kan Kinnevik vara kvar som ägare om det börsnoteras. Och samtidigt ganska hög kassa. tänker jag. Mm. De sitter som de skulle kunna köpa in sig någonstans. Vad är det de saknar? till exempel? Vad, det, vad skulle kunna mer mer värde om vi tänker att de skulle gå in i någonting annat? Man vill ju se nya, spännande bolag. Det är liksom en del av strategin. så Det ska bara eh, in. Det är en strid, behöver. stridström. Behöver de inte pengkassan för att rädda, eller haverier? De inte det är en vanlig uppfattning. Jag har ju, Tvärtom så tror jag att de är välkapitaliserade. Det finns bolag där som behöver kapital, men som inte kommer få det. Eh, det är en, få ett eh, litet antal såna bolag, eh, och det handlar inte om särskilt mycket om navexponeringen. Men de här som vi tittade på, nyckelbolagen, de är ju fullfinansierade, så att där behövs det ju inte in några. Utan stoppar man in mer pengar i dem är det ju för att man vill öka ökat ägande, eller delta i nya rundor. Elin, dina tankar? Ja, jag tänker om man bara ser till eh... Jag är då inte expert på Kinnevik men jag tänkte anta istället den här lite mer marknadspositionen av vad det verkar som att investerare tycker just nu. För att om vi tittar på rabatten som Kinnevik handlas till i förhållande till deras substansvärde så är den ju i princip på rekordnivåer mm. och har varit stigande. Eh, jag tolkar det som att det finns någon typ av tanke om att substansvärdet ska fortsätta neråt snarare än att det ska vända och att man inte tror på den här strategin och på bolagen som finns i Kinneviks portfölj. Absolut, där är ju en lösning då att IPO-marknaden öppnar sig. Att man noterar de här bolagen och visar värdena. Men just nu är min uppfattning att marknaden inte verkar tro att det kommer hända eller att de värdena faktiskt finns där. Exakt, det är precis vad marknaden tror. Och jag tror att det är fel. Ja. Så då blir det världens köpläge alltså? Det exakt. Det är ett riktigt bra köpläge. Det är spännande också de har ju CMD nästa vecka. Jag tror management är pressade naturligtvis. Det skrivs bara negativt om bolaget. Det finns liksom inget hopp om framtiden. Då är det ganska bra incitament att försöka lyfta då. vad är det de ser och varför går de in mitt i så pass mycket kapital i de här existerande innehaven som rundan i Springhäll. Det måste ju finnas argument bakom det och att få fram dem tror jag kan ha en ganska stor påverkan på den här rabatten som vi pratar om. Jag tänker även... De är ju inne i Stegra. Gamla H2 stil Jag tänker, mm. hur påverkas det? det är ändå 3 av NAV. Mm. Eh, om Northvolt skulle få större problem mm. påverkar det inte även Kinneviks ägande då? Ja, svår fråga att svara på faktiskt. Men eh, man kan ju säga att eh, jag skulle inte pusha Stegra som argument för att investera i Kinnevik. Eh, och däremot så skulle jag vilja se då, ah, okay, bara ge, vad är exponeringen. Det är de här 3%, procenten. Kommer de peta in mer kapital där? Jag tror inte det. Mm. Eh, det är inte den investering som jag är mest förtjust mm. i. Och du är inte heller orolig? Med andra ord. Nej, allt har pris, tycker jag. Om det är 45 discount på hela navet så är jag beredd att ta lite sånt där. Sånt. Får jag säga något? Alltså motsatt, ditt narrativ är att det är billigt de kommer att sälja något och vi kommer att värdera upp det. det, det skulle vara att skrivningen, det var varit en miljard nyss mm. och nu är det värt noll. Det visar ju att marknaden har rätt i sin skepsis. Det här talar för eller? Ja, nej, men så, och, det i alla fall. Det är en bra konklusion. för Det är ju det som gör att, det, på den här rapporten, att man kan skicka ner aktien ja. 10 det är massa liksom, det är inte bara reflektionen av hur stor Village-investeringen var i navet utan det är den här skepsisen och, och kritiken. Då. Mm. men jag, alltså Village måste man se lite separat. också De har 2–3 ägande i det bolaget. Resten är, ägs av Walgreen Boots Alliance. Och de har en egen, de är kontrollerande aktieägare och de har en egen strategi där Kinnevik inte kan vara med och påverka. Eh, och Village har tagit ett lån som de eh, som Wall Green Boots Alliance vill ha tillbaka i sämsta fall så kanske man kan sälja bolaget och täcka det lånet och så blir aktieägarna utan värde men det är inte det, nödvändigtvis den vägen det kommer gå men då om man är Kinnevik så skriver man av det här och så tar man bort då tar man all risk på en gång. Och men det kan det. bli bättre. Ja, ja, absolut. Jag tar med mig jag tycker det rimmar på Electrolux. Man bortser från allting fint som har delats ut genom åren som man ändå fått om <laughs> man varit ägare i Kinnevik. Jag vill avsluta med något trevligt och gå vidare till nästa bolag som har en gemensam nämnare i Georgi Ganev eh, som var, nämligen, var vd för Dustin innan han gick till Kinnevik. Nu har Dustin rapporterat, knappast Georgis fel, men ingen vidare rapport. Va? Ingen vidare rapport. Den var i lägre spannet av vinstvarningen. Och, eh, jag tror att det ligger någon försäkringskostnad där som eventuellt stör. Och att om man har hans hänsyn till den så är det inte lika illa som det ser ut. Eh, men man kan ju konstatera att det går inte bra i Dustin. Och jag vet inte om det är fel på affärsmodellen men det verkar inte så jäkla kul att sälja till små och medelstora företag i, i en marginal som är i princip obefintlig. Eh, och ja. skuld som är överväger eh, Och Det här var ju lite känt tidigare men det låter som att man försvarar kundandelar genom att sänka priserna. är så pressad. Eller? Ja. ja. Möjligtvis. Vilket är nästa bolag? Ah, ja, det är en Bra fråga. excited kanske? är ja. Eh, om Dustin säljer en hel del hårdvara och så, så är excited mer av mjukvara och it-konsult eh, som har sitt säte i Linköping. Och det var då vd här ute för om det var en eller två veckor sedan och meddelade att han avsåg att lämna och gav ska bli styrelseordförande istället, som jag förstått det. Eh, man kommer in med en rapport där omsättning växer 5 men mm. är organiskt ner 5 och eh, man har projektutmaningar i Norge. och Norge har varit ett problembarn redan ja. för Excitec så det är inte vad man vill se dem leverera. och På det så har det även marginaler som då halveras och ett kassaflöde som är negativt. Så det är väldigt mycket som inte ser så bra ut, även om vd i sitt eh, vd-ord pratar om att nej men, trenden pekar åt rätt håll. Det blir bättre vecka för vecka och att man har tagit de här extra kostnaderna med personalstyrkan att det är det som tynger marginalen och det är för framtida tillväxt. Hur växer de framåt då? Ja, men, ja, bland annat då genom att de utökar sin personalstyrka. Att eh, generellt klimatet blir bättre, att fler vill investera i det som de erbjuder. Eh, vad som händer återstår att se. Men man kan ju tänka tillbaka på hur det var med covid och väldigt många företag. direkt avskedade folk och sen så hade de så enorma problem när saker började kicka igång och att det inte fanns folk som kunde ta hand om kunderna och så vidare. Att man vill nog inte göra det misstaget igen och nu investerar man för framtiden istället. Aktiekursen blir ju totalt slaktad idag med 10 procent. Det är ju lite utav en småbolagsdaling. Men det är fint i Linköping i alla fall. Det kan vi väl vara överens om. Hörni, vi går vidare. Vi har så mycket att prata om idag. Lilla Flori, som jag knappt visste att det fanns, har rapporterat. Kelly, som sitter bredvid mig, känner till det här bolaget. Ja, är det är ett investmentbolag. De kom ju till börsen via omvänt förvärv, egentligen, via Index Pharma. Eh, och eh, det var väl 27 juni de noterades eh, via det här. Och är det här första rapporten? Så Det här är första kvartalsrapporten i sitt hela fulla skal. Då, så att, eh, NAV 54,59. Man handlas ungefär till 5% rabatt mot hur kursen, aktien ligger idag. Hälsovård? eller vad är Det Det är hälsovård, absolut. Mycket onoterat. Det är 72 onoterat. Bara då 77 är mot product development. Så man är... Ehm, på banan i samtliga faser. Och du får ändå ganska, eh, inte bara de här supertidiga, innan de ens går in liksom från researchområdet in, in i fas ett, utan du får dem faktiskt i klinisk utveckling, flera eh, bolag. Så att deras fokus är ju eh, att ta bolag till marknad, alternativt sälja av dem till Eh, större bolag. Det låter som ett litet Kinnevik. Det låter lite Det här är <laughs> kvalitet, skulle jag Det är Thomas Eldered och gamla Recefarm. Sista eh. frågan. De, har ju gjort en, de äger Expray va? Som är börsnoterat? Det gör de absolut. och Xspray fick ju en fördröjning, kan man säga. De fick en eh, CRL eh, som det heter. och Det betyder att de fick ett complete response letter helt enkelt från FDA. Så att det betyder att man inte eh, var tillräckligt på banan med labeling och man fördröjs helt enkelt. Så det här är 3–6 månaders fördröjning kan man väl säga. Mm. Eh, och där har de ju investerat över börsen och de tror fortsatt att det här kommer att gå framåt. Vi går vidare till... Eh, det, det var allt vi hade i rapportväg, ska vi väl säga. Bakåtblickande, om jag inte har missat något Jätteviktigt. Vi ska blicka lite framåt också. Du gillar ju eh, teknik och fram, forskning och framsteg, kan jag säga. Storytel är ett eh, tufft turnaround-case som börjar få lite form, eller? Ja, som går väldigt bra skulle jag säga. ebt marginal var vi inne på tidigare, 13,8 procent i Q2, jag tror de kommer nå en bit över 15, snarare 16 procent i Q3. Och i sådana fall så är det ju en ordentlig scenförändring för det bolaget där man har gått ifrån att ha eh, ansett att vara olönsamt och balansräkningsproblem och så vidare för inte allt för länge sedan. Eh, så att det är superspännande och långt ifrån inprisat i aktien så att eh, jag, jag ser fram emot den här rapporten 29 Oktober. Man har ju bantat mycket i personalstyrkan, tänker jag. Hur kan de förbättra lönsamheten framåt ytterligare? Jag tror du att man kan minska personalstyrkan ännu mer? eller vad kan de göra? Jo, men det finns utrymme för det. Och det är lite relaterat till... När man pikade personalstyrkan 830, tror jag, i snitt 2022. Nu är man är på 530. Kollar man på liknande streamingverksamheter eh, så ligger de på lite drygt 100 i Bookbeat och, och Nextory. Eh, sen har ju Storytel-förlagen också, eh, som har ungefär 150–170 anställda. Men det finns, finns ju mer att göra, om man skulle vilja göra, det på, på headcount. Eh, men sen så har man ju blivit väldigt mycket bättre på sin marknadsföringsspending också, och mer effektiv, helt enkelt. Som man får. Hur har förvärven gått också, undrar jag? de förvärv som man gjorde tidigare? I, tänker du på förlagen? då har yes. ju gått, är ju en totalsuccé återbetalar på ett par år, tror jag. Och det är länge sedan de köpte det. Så det är väldigt bra. De andra förlagen tycker jag också passar in i strategin. Det som man skulle kunna klanka ner på i det amerikanska förvärvet, audiobooks.com som är en lönsam och bra verksamhet i USA, men ganska liten. Och om man inte vill investera för tillväxt i USA så är det en udda fågel i den här samlingen Men det är och positivt och bidrar till, till bolaget både kassaflödet och vinstmässigt. Så det är liksom ingen tung idag, och det är nedskrivet och så här. Mm. Men det tror jag är väl en sån där uh, pjäs som man skulle kunna med. Och mig, klubben grundare som fått sparkade. Men det var länge sen. Elin har en, ett register över sparkade vd. Som, som vi jobbar på ja, nej, men idag är det snarare så att Grundaren är en stark ägare och ser till att eh, driva bolaget framåt på ett väldigt bra sätt. Och ligger, jag tror att det, liksom ägarna har en stor, stor del i det här lönsamhetsfokuset eh, som kommer att vara väldigt bra för, för aktiekursen, tror jag. Bytt har också Hexatronic, blanka favorit som kämpat på börsen. En av dina gamla darlings. Hur, hur mår bolaget idag? Jag skulle säga att det mår väldigt bra. De öppnar precis sin senaste fabrik i USA, i Ogden, Utah. Så nu kan de adressera även västkusten med sina rör, och rörprodukter. Och är ett av få svenska bolag som har gjort en sån USA-expansion så pass framgångsrikt som man ändå har lyckats med. Tittar man på vinstgenereringen genom den här tuffa lagerkorrigeringen som vi har, gick igenom 2023 så är den också relativt eh, sektorkollegor då så är den väldigt imponerande. Och jag och min tes är att det här bottnade ur i Q2 och att man kommer att börja se förbättrade marginaler och stigande vinster igen i och med Q3. Då. Hur har det gått med de här bidpengarna som man har väntat på i nästan en evighet, tycker jag? Ja, eh, när man... ja, det är ju så här, Man satte ju den här eh, Inflation Reduction Act. Just, och just, Då fanns just. det ju pengar där till bredbandsutbyggning och jag tror att det fanns redan innan en del program också. Broadband Equity Access Deployment Program tror so jag okay. det för. Det är för att bygga ut fast fiberanslutning, bredband, till eh, otillgängliga områden i USA, ja. så att där ungefär 10–15 av eh, hushållen finns eh, som inte är kommersiellt gångbara kommer att, att täcka. Då har man allokerat 42 miljarder dollar, så det är ett stort program för att, att täcka dem också. Men framför allt går utrullningen av fast bredband i USA går väldigt bra. Jag gjorde det även förra året. De pengarna har egentligen inte träffat marknaden än men stora aktörer som och så här, de bygger så, med så hög takt som möjligt. Så att marknaden, underliggande marknaden, mår bra. Det som var ett problem var ju lagernivåerna. Det har vi pratat om massa gånger. Att det var över hela värdekedjan. Liksom. Operatörer hade för höga lager Equipmenttillverkare hade för höga lager, distributörer hade för höga lager. Alla drog ner lager samtidigt och då drabbade det marknaden var, 2023. Vad krävs för att de ska återgå till organisk tillväxt? Då? Det kommer de att göra nu i Q3, tror jag. Och det som krävdes framför allt var den här lagerjusteringen. För att eh, den underliggande nätverksutrullningen pågår i ganska oförändrad takt. Mm. Nej men, och sen så har vi... Eh, ja. Vi, vi tackar så mycket för oss helt enkelt. Vi drog lite över tiden, så vi säger tack till Gabriel Mellqvist, Helen Wiker och till dig, Stefan, för att du kom hit och tack till er som tittat där hemma. Stort tack, vi ses snart. Ses imorgon. Halle.